Jag gillar inte Phantom 50 egentligen. Men eftersom att Epic fortsätter lägga till det här gamemodet så kan det ju inte vara så dåligt, eller hur? Så då kör vi. All right, okej. Okay. Hey! Det där är alls nice ju. Oh, jag måste impulsa folk av det här berget. Jag bara måste. Kom igen! Ni måste ner dit och fighta. What? Ta ut din glider, mannen. Jag tror de här behöver hjälp av berget. Ja, skulle ni kunna bygga resten? Okej, du är sämst på att bygga. Någon annan får göra det, okej. Okay. Låt mig hoppa in. Turn around and throw it in reverse. Let me see how you... En kill. Ja, han får en god utsikt alltså. Hej där! Ja, men kom igen. Jag spenderar väldigt mycket tid på att samla allt det där materialet. Ljugar. Ingen följer med mig. Right, älskar er teammates. Jag har en LMG! Och jag har inte rätt för mig den! Dör din lille skitunge! Det blir lite hektiskt. What the fuck? Vad gör du där? Zoe! Yes, yes! Let's go. Boom. Skrrra! Oh, lasrad. Dö. Nej. Oh, minigun versus Tommy gun. Yeah, you ain't winning that bitch. Oh, jag älskar det sättet som är framåt på alltså. Vänd dig om, herregud. Det här blir intressant. Jag ska upp till honom. Fortsätt bygga, mannen. Kolla inte bakåt. What? Ja, oh, han hoppade. Skojar du med mig? Look at this dude. Nej! Jag råkade ta fram min map. Oh, jag fick henne. Okej, det är lugnt. Lite lag. Frågetecken. Det spelar ingen roll. Jag har Tommy gun. I can't believe you've done this. All right, nu är videon slut. Den var väldigt kort för att jag inte hade mer footage. Och sen så hinner jag inte få mer för att jag ska redigera väldigt mycket åt Kevster. Och dessutom gillar jag inte riktigt det här modet, så jag vill inte spela in igen. Så hoppas ni gillar det ändå, även fast det var så kort. Ses i nästa video. Hej då!